Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till del 9 i Rollercoaster. Jag har en bra och en dålig nyhet. Den bra nyheten är att jag är tillbaka, jag är frisk och jag kan börja spela in igen. Den dåliga nyheten är dessvärre att ni har missat en del. Det är nämligen så här att senaste gången jag spelade in, då lyckades jag spela in del 9. Men utan ljud. Alltså, min typ mic hade lagt av under hela den delen. Så jag hade inget att lägga upp där. Och då hade jag sparat spelet, så nu har jag det sparat så har jag gjort massa här, men jag kan bara berätta rätt fort vad jag har gjort. Jag har byggt färdigt den här i alla fall. Jag tror inte jag hade gjort det när jag avslutade. I alla fall, ja, och den funkar så här. Jag har inte fått den här, vänta, den här minimal längden. Jag tycker att den här borde vara 600 meter, eller fot, eller hade jag på feet, vänta. Man borde kunna ändra till meter. Ska se om man kan det här. Här. Nu ska vi se. Meter. Där. Okej, så. Då borde det vara. Ja. 180 meter. Jag tycker det här borde vara 180 meter. Eller nej, det kanske det inte borde vara. Ja, jag har mycket mer pengar nu i alla fall. Så jag borde kunna bygga ut den här lite. Tror jag. Får nog stänga den först. Det är ju lite dumt om folk åker den när jag bygger den. Jag vet inte om det är bara jag som tycker så, men jag tycker nog att det är så det är. Okej, vi tar bort det här skiten. Det är så dyrt alltså. Nej, jag har nog inte råd att bygga mer alltså. Kostar ju så himla mycket. Vi kan göra en lite längre hitåt. Åt det här hållet. Så här typ. Det kostar inte så mycket. Jag får nog fortsätta på den här sen. Ja, nej. Det här är ju lönlöst. Jag har ju inte råd. Det är så dyrt. Det kommer mer pengar hela tiden. Men ja, det är inte tillräckligt. Kom igen. Bara lite till. Ja, jag får väl ta en paus. Ja, men jag får mer pengar hela tiden i alla fall. Så det tror jag. Ny uppfinning. Inne det hörn på tak. En meter indisk kolonialstil. Vad det nu är, det vet jag inte. Ja. jag tycker jag borde kunna göra någon attraktion eller någonting åtminstone. Nej, alltså det är så dyrt. Den här kan jag nog göra. Eller jag har nog redan gjort en sån. Nej, det har jag inte. Då gör vi en sån. Rollerplane. Jag har inte råd med den heller. Shit, vad dyrt allting är. Slangbälla har jag råd med. Och nu regnar det med. Vad kul. Jag sätter den här. Här. Upp lite så här. Så. Jag hade den nyss, vänta. Vi väntar lite bara. Vi väntar lite. Nu! Så! Okej, det är lugnt. Det är den borde jag kunna sätta så. Och sen den. Nej! Fel. Kan man inte ändra det? Jag vill inte ha ingången där. Nu fick jag insektshus. Har inte jag redan fått det? Vänta. Nej, det var nog reptilhus jag fick förut. Ja, ni var inte med då i alla fall. Så skitsamma. Det ser lite kul ut när han gör så i speeding up. Men i alla fall, vart var jag någonstans? Nu tappar jag bort mig själv här. Här. Okej, den här vill jag nog ha här istället tror jag. Ja, det blir bättre. Och så gör jag utgången. Där. Här. Där. Det här borde gå. Vi gör så här. Jag har inte ens råd med att göra en gång. Skämtar du? Det här är illa. Hur mycket kostar det? 37 kostar det. Jag fattar inte alltså. Det är så himla dyrt allting. Eller det är inte dyrt. Jag har bara lite med pengar. Borde kunna dra upp inträde på poolen lite mer. För det är ändå många som går här. 1,50 blir bra. Det är lagom. Det blir lagom. Nu borde jag få lite mer pengar här. Bara känner att allting går upp. Den här, är det många som besöker den här? Ja. Ja. Det är inte värt att dra upp pengar. Här är det rätt många. Här skulle jag kunna dra upp kostnaderna lite. Vi gör så. Kommer alla sluta åka de här bara för det. Men det är bra. Nu är jag då med gång här i alla fall. Tror jag. Kanske inte så lång gång, men... Nej,
Shit alltså. Det här är inte bra. Spararna på hiss. Spararna på hiss. Här alltså. De här skulle jag kunna ta lite mer betalt för kanske. Jag känner mig som en himla douche som bara tar mer betalt. Tar mer betalt för allting. Ja, oh, Tiger Show. Hur är en Tiger Show en attraktion? Idiot. Men ja. Va? Det finns ingen mekaniker. Skämtar du med mig? Hur kan man laga det då? Eller... Ja, nu är jag nog lagad. Så. Det är lugnt. Det är lugnt. Allting funkar nu. Måste det regna? Det är inte kul. Varför ska allting göra nödstopp hela tiden? Laga. Laga. Just det. Det var någon som tipsade mig om att det skulle sätta ut papperskorg i allt. Det är väldigt bra. För det. Det. Då kan de städa upp själva liksom. Behöver inte ha någon städskatt om de går runt. Så om vi gör så här. Fattar inte varför jag inte gjort det förut egentligen. Allting bara går sönder hela tiden. Jag fattar inte. Ta hand om era attraktioner. 2 kronor kostar den här. Eller 2 dollar. 20 kronor typ inte. Kanske inte direkt, men ja. Okej, vad ska jag sätta ut den här då? Om vi sätter en här. Sen kanske en här. För folk spyr gärna efter den här lustiga huset. Jag vet inte, kanske. Toalett, här finns det papperskorg. Så. Sen ska det alltid finnas vid matställena med. Ja, det sätter jag ut den här. Just det. Vi tar och sätter den. Sätter den här. Så. Smörgåsar 1 är fortfarande i funktion. Shit, vad länge. Vänta. Åh, sätt en papperskorg här ute med. Åh. Att den bara går sönder. Ah, vad gör jag? Vi sätter ut papperskorg där 90 gånger. Nej! Så. Okej, den räcker med papperskorg tror jag i alla fall. Egyptisk död. Nu har mina pengar gått upp lite i alla fall. Nu är det nog om jag gör färdigt gångarna här i alla fall. Ska se. En gång där, en gång där. En gång där, fel. Hur gör man det här nu då? Får man ta bort den här palmen här? Har jag en känsla av? Åh nej, jag gjorde det nu. Får jag bort fel? Där. Är smörgåsarna fortfarande i funktion? Shit. Laga. Nu lagar de. Bra. Bra, så ska det vara. Satt jag en papperskorg här? Här skulle det vara en papperskorg med. Ja, oh, jag bara glömmer och glömmer. Kanske inte borde vara parkvakt egentligen. Nej, ah, inte parkvakt då. Det kanske inte är. Ni fattar. Hade jag någon städska eller sån här städare? Ja, det hade jag. En hade jag. Ja, det får duga för nu. Jag har inte råd med fler. Det är inte lika många som badar nu, men det är inte så konstigt. Här borde jag kunna sätta lite fler bubbelpoolar dock. Se om jag kan det alltså. Här är bubbelpoolar. Det är ju cool. Jag har inte råd. Oj, vilken överraskning. Men, jaha. Alltså, vad ska jag göra? Jag skulle kunna sätta bara så här så länge. Det är inte så dyrt i alla fall. 12. Det är det jag råd med. Så. Nu kan folk ändå liksom, nu kan de åka där. Det är ju huvudsaken. Öppna. Rimshake 1 har gått sönder. Rimshake. Hade jag en sån? Jo, här var den. Laga. Laga. Så. Ja, men det hade ju lagats. Jag är så dum. Jag skickar ju mekaniker till ställen där det redan lagats. Är det fortfarande många som vill åka den här? Då tycker jag vi ökar priset lite mer. Man ska betala allt för sin åktur. Eller? Så alltid mål och mål. Okej, men jag tror inte jag kan... Hastighet. Man kan öka hastighet ju. Ja, det var inte så mycket dock. Avgå. Bla, bla, bla. Vänta på fullsatt. Det är bra. Så ska det vara. Spärrarna på hiss 1 har fastnat igen. Alltså nedrans hissar som bara går sönder. Varför går inte hissarna sönder? Nej, det är inte bra alltså. Det är inte bra.
Nu börjar mina pengar gå upp här. Och nu börjar folk åka den här med, det är bra. Då kan vi öka priser på den här. Det är så här det funkar att driva en park. Man ökar priser på det som är populärt. Det är inte så det funkar egentligen. Eller gjorde kanske det, jag vet inte. Det är så det funkar för mig i alla fall. Ah, ja. Okej, okay. Då ska vi se. Nu känner man hur pengarna bara flödar in. Skruvbana. Alltså jag vill ju göra fler attraktioner, men jag kan ju inte. Det är för dyrt. Jag borde göra riktigt, riktigt så här populär... Vad heter det? Det heter... Paradalbana heter det. Typ som går här, typ. Åh, så himla coolt där att... Jag kanske kan ta ett lån. Det kan jag inte. Ska se vad som står. Träbana borde vara billiga. Hade jag ingen. Vanliga. Jätteränna. Nej. Se om det finns någon billiga. Den är ganska billig. Se. Hyperbana, den är också billig. Fallet. Oj, shit. 9900. Oj. Ja, jag är ju körd alltså. Shit. Jag vet inte hur länge jag kommer kunna ha det här alltså. Jag kommer aldrig kunna infinna de här målen här i alla fall. Ja. Men ja, jag vet inte hur jag ska göra det här, men... Vi ska nog klara det tillsammans. Jag måste öka priset på den här. Eftersom det är, alltså det är... Folk vill ju fortfarande åka den också. Så... Likadant med den här. Jag borde dock ställa kögång här egentligen. Det här är alldeles för... Nej. Det här får vi ändra på. Förlåt. Shit, vi dör på. Förlåt hörni. Men... Så är det så här. Nu ska ni få se kö. Det är jäklar. Kolla här. Bara strömmar in folk här. Den här ska också vi vänta på fullsatt. Okej. Oj. Mycket att stå i. I en nöjespark. Och den här... Vad var det med den här nu? Den kunde vi inte fortsätta med. Det är så himla dyrt. Allting är så dyrt. Va? Vad gjorde jag nu? 70 kostar den. Det är inte farligt. Svängen är dock dyr. Den kan jag inte göra. Åh, jag har fastnat. Jag har verkligen fastnat alltså. Alltså, åh. Vad är det här? Varför är det en gång här för? Varför? Nu ska vi ha en fotoplats här bara för det. Så jag minns hur man gör det. Fotoplats. Här. Se om det är någon utsikt här. Nej, det var ju bara vatten som såg helt uppfuckat ut, så det kanske inte var skul, men... Ja, i alla fall. Här kan man ta foto på sig själv. Oj. Japp. Här borde jag kunna ha någonting. Alltså, bara ha någonting här. Liksom någon affär eller någonting. Någon mataffär. Choklad. Det är gott. Vi sätter en sån här, eller? Nej, vi sätter en sån här. Jag har inte råd. Vänta lite bara. Snart har jag råd. Och nu har jag råd. Vänta. Ah, ta bort den där. Borda råd. Där, nu. Nu, nej. 0G-trampolin. Den ska vi bygga. Alltså. Var ligger den då? 0G-trampolin. Det låter ju som någon sån här snabb bana, men jag har fattat här. Jaha, det är studsmatta. Ja, den var inte så dyr var den inte. Jag skulle nästan kunna bygga sen. Faktiskt. Faktiskt. Jag måste lösa det här på något sätt alltså. Kan vi... Det här är meningslöst. Vi kommer aldrig kunna fixa det här alltså. Jag skulle kunna liksom typ sätta någon sån här stor trampolin här. Sån här, hopptorn heter det. Sätter det här. I väggen till och med. Oj shit.
Nej, det kunde jag inte. En kassett där. Oj, där. Nej, det kunde jag inte alls det. Vad händer? Här. Ah, vad händer? Alltså, varför kan jag inte göra det här nu? Jag vill få till lite pengar där. Säg inte att det är det. Då dör jag. Där. Och sen ökar vi. Där, nu. Har man en liten så här tvåvåningstrampolin där med. Så man kan hoppa. Titta, nu är den som hoppar där. Så vad kul det var. Någon sån där liten grej som kan kanske öka värdet på parken lite. Jag vet inte. Var är parkinspektören någonstans? Utvärdera Bördalbanor. Han är ju här. Hur kan han utvärdera en Bördalbana här? Ja, det kanske hissar han kanske. Smart. Smart. Ja. Okej. Vakt. Underhållare. Ja, jag fint inte. Men varför? Varför? Alltså, om det är någon som har tips på hur man liksom får fler besökare, då skulle det vara jättebra. För just nu går det inte bra för mig, alltså. Jag vill ju göra några fler attraktioner, men jag har inte råd. Kanske något litet här, vi ska se. Något jättelitet. Kanske någon barnattraktion kanske, vi ska se. De är ganska billiga. Jag skulle kunna spara till typ flygande TV. Nej, det är lite dyrt. Reese's Peanut Butter Cups. Nej. Spiralbana. Det låter väldigt kul. Oj. Vad gör jag? Ska se här. Kan jag sätta den här då kanske? Vänta. Vi kan ju köpa en sättare den där. Ta bort lite såna här dekorationer. Så onödigt med massa träd. Får jag grejer från de träden? Alltså? Eller får jag pengar från de träden? Flyger iväg så här pengar här liksom. Så jag tänkte. Nej, jag kan inte få. Jag får inte ens plats där ju. Jag ska bort den där också. Det blir ett litet hål här, förlåt. Men ibland måste jag göra uppoffringar för att få en bra park. Okej. Då sätter vi en ingång här. Så. Och så en utgång. Där. Och en liten gång som går in här kanske. Som jag inte ens hade råd med. Oj. Där. Jag måste vänta så att pengarna kan komma in. Så jag kan liksom... Jag vill gärna göra så lång gång som möjligt. Och så bara en till, kom igen. Där. En till får jag plats med. Kom igen. Där. Så. Nu är det en lång och bra körgång här. Nu kan man komma och åka lite. Vad kan jag göra här med då? Ingenting här. Inträde. Det är ingen mening att bryta inträde. Nej, det är ingen. Är det vuxna som ska åka den här? Skämtar. What? Nej. Bad. Yes. Där ser vi kul också. Kom igen, släpp in honom. Ja, men det ser vänta. Det är sin tur. Jag har en sån här. Är det bara en åt gången? Skämtar du? Shit. Kolla, han måste vara 20 år han. Han är för stor för det här. Kolla. Det är ju bär. Alltså seriöst. Vad händer? Alltså, what the fuck. Okej, skitsamma. Det var den där. Kan jag mer göra? Vänta, antar jag. Delfinshow. Det kan jag tänka mig att jag inte har råd med. Jag skulle kunna kolla hur mycket den kostar, men jag tror inte det. Alltså det är ju inte så mycket. Alltså, jag är inte långt ifrån ändå. Och det kan faktiskt vara väldigt bra att ha en sån. Jag ska nog vänta tills jag har råd med den. Alltså, jag tror det. Jag tror det är en bra idé. Men jag skulle kunna göra så här att jag till nästa del typ... Bara låta det här stå på och typ bara vänta till jag får mer pengar eller någonting. Jag vet inte vad det blir. Men i alla fall, jag måste avsluta delen här. Men glöm inte att gilla videon. Kommentera. Pyramidsida förstörd. Allting blir så klart. Jag ska göra en pyramid med trasiga sidor. Men det tar vi nästa del. Men ja, som sagt, glöm inte att... Men...
Glöm inte att gilla videon som jag sa förut, kommentera som jag sa förut och dela videon. Så syns vi i nästa del som blir del 10. Så hej då! We'll be right back.